Vill du vara modern och rösta grönt? Vill du minska arbetslösheten? Vill du påskynda den tekniska utvecklingen? Är du hellre den som jagar än den som blir jagad? Vill du vara lycklig? Jättelycklig? Kanske till och med superlycklig? Har du svarat ja på någon av dessa frågor? Är Superpartiet något för dig? För 40 år sedan tyckte Leffan att det saknades något i vardagen. Alla partier kändes mediokra och icke-tilltalande. Han tog saken i egna händer och satte eld på sitt hem. Burn, burn, motherfucker. Ur askan steg Superpartiet upp. Sedan dess har Superpartiet deriverat, irrationaliserat och engagerat sina medlemmar och nått framgång i många kommuner runt om i Sverige. Vårt största fokus ligger på att främja Sveriges ställning i den globala politiken. För att göra detta på ett smärtfritt sätt hoppas vi på andra länders förmåga att böja sig för vår vilja. Skulle inte så vara fallet har vi plan B. Vi börjar med att neutralisera Norge för att få obegränsad tillgång av olja och för att sedan lägga resten av Europa för våra fötter. Med Europa som grund borde resten av världen inte vara något problem. Det är nu som vår utopi är fullbordad och världen kan börja blomstra under vårt styre. Den 19 september 2010 är det ditt val. Rösta för ett bättre och starkare Sverige. Rösta kamouflage.